Det här är den första videon om svarvning. Och då tänker jag berätta lite snabbt vad svarvning är för något. Jo, svarvning går ut på att man spänner fast en träbit i en maskin som kallas svarv. Maskinen gör att träbiten snurrar. Och då kan man forma träbiten på massa olika coola sätt med hjälp av svarvstål som är en slags knivar. Till vilken form som helst. Vad kan man svarva för någonting då? Man kan svarva en ljusstake, man kan svarva ett lasersvärd eller ett brännbollsträ. Eller det är egentligen bara fantasin som sätter gränserna. I den andra videon om svarvning så får du lära dig hur du gör ditt svarvämne första gången du svarvar. Och i den tredje videon så tänker jag gå in på själva svarvtekniken. Hur du använder svarven och sätter in ditt svarvämne i svarven och så vidare. I den fjärde videon, det är för dig som vill nörda loss lite och tycker här med svarvning. Åh, skul, jag vill göra mer! Då kan jag visa hur man till exempel svarvar en skål i ett lite lyxigare material som björk eller al. Eller sådär. Man kan också limma ihop bitar och göra lite coola mönster när man svarvar. Så vill du veta ännu mer om svarvning, hur man svarvar en skål till exempel, så kan du kolla på video 4. Lycka till!